Den största förändringen på It's Learning just nu i juli 2016 för dig som lärare, det är att anslagstavlan fungerar på ett annat sätt. Och du som har varit van att använda anslagstavlan på ett mer avancerat sätt, du som har dragit nytta av texteditorns alla möjligheter att göra saker och inställningar på anslagstavlan, du kommer förmodligen att bli lite frustrerad och sakna saker. Medan du som har använt anslagstavlan för att skriva korta meddelanden till dina studenter om aktuella saker, du kommer att bli väldigt lättad, för den fungerar enklare än vad den någonsin har gjort förut. Och för oss alla blir det väldigt skönt att anslagstavlan numera inte kan försvinna längre. Anslagstavlan är en obligatorisk del av kursens startsida och den kan inte försvinna, den går inte att plocka bort. Den funkar alltså så här enkelt att som lärare så har du ett fält här högst upp där du klickar och så skriver du det meddelande som dina studenter ska ha. Och när du har skrivit så klickar du på Lägg till anslag. Det finns alltså inga verktyg för att formatera texten. Men däremot så försöker anslagstavlan hantera saker som läggs in på ett smart sätt. Så om jag här tar och klistrar in en webbadress så ser du att det snurrar här nere. Och det betyder att It's Learning håller på att analysera den URL som jag har klistrat in. Och då visar det sig att just den här URLen leder till en sida som tillåter förhandsgranskningar. Så då får jag upp ett förslag på en förhandsgranskning här nere. Om jag inte skulle vara nöjd med den förhandsgranskningen så kan jag klicka på krysset här för att plocka bort förhandsgranskningen. Men i det här fallet tycker jag det blev jättebra så jag klickar på Lägg till anslag. Och då ser du att i det här anslaget så kommer länken jag klistrade in. Men det kommer också en förhandsgranskning av sidan jag har länkat till. Det här funkar på långt ifrån alla sidor. Och det beror på om den sida jag lägger en länk till har en funktion som tillåter förhandsgranskningar. Den andra förändringen som känns stor, det är att det nu har blivit mycket tydligare och synligare med kommentarer i anslagstavlan. Det är en funktion som har funnits ett bra tag, men nu blir det väldigt mycket tydligare att det faktiskt är så att studenter och naturligtvis lärare också kan skriva kommentarer direkt på anslagstavlan. Som lärare har du alltid möjlighet att plocka bort en kommentar om det skulle vara så att det är en kommentar som är direkt olämplig i kursen. Men jag råder dig att ta det väldigt försiktigt med att radera, för jag tror inte att det går att få tillbaka dem igen sen. Om du skulle vilja dra streck i debatten så att säga på en fråga, så kan du som lärare gå in på den lilla nedåtriktade pilen och välja inaktivera kommentarer. Och då slutar det vara möjligt att kommentera på just det inlägget. Och som du kan få märka till när jag skrev så kan du också direkt när du skriver ett anslag välja att du inte vill ha kommentarer för just det anslaget. Skulle du nu känna att det här med kommentarer är en förfärligt dålig idé och att du mycket hellre vill kommunicera med dina studenter på andra sätt än med kommentarer, så finns det faktiskt en möjlighet att stänga av det, eller snarare att inaktivera det som standard för kursen. Och i så fall så går du in i kursens inställningar, kursegenskaper och funktioner. Och en bit ner här så finns en ruta du kan bocka i för att som standard inaktivera kommentarer på anslagstavlan. Och så sparar du längst ner.